Indigo heter den film som Paul Järndal gjorde och där Cissi Fors finns med som en av skådespelerskarna. Det handlar om psykisk ohälsa och men det är mycket mer än en film där. Ja, det är en verklighet. Mm. Och det är en verklighet som det är väldigt viktigt att tala om. Välkomna båda två. Tack så mycket. Tack så mycket. Ja, framgång är inget, vad ska vi säga, det gör en inte immun mot en massa andra saker som kan hända. Vad hände med dig till exempel? Ja, det som hände med mig var att när jag slog igenom och alla möjligheter kom och alla erbjudanden och jag trodde att jag skulle liksom må så bra för vad det jag hade kämpat för hela livet. Det var då jag drabbades av panikångest. Ja, det är lätt att tro att framgång gör att man inte drabbas av det. Ja, absolut. Och så kan det vara precis tvärtom. Mm. Är det mångfald? Visste du vad det var för någonting då? Nej, jag hade ingen aning. Det var bara att kroppen reagerade väldigt konstigt. Ja, nej, jag visste inte vad det var. Så jag försökte ju förtränga det jag kände. Och kände väldigt mycket skam. Mm. Du snackade inte med någon om det? Nej, jag försökte dölja det så länge jag kunde för att skulle folk se att jag hade hjärtklappning och rodnad hade jag ju då också. Mm. Och att jag bara ville bort så var jag rädd att jag inte skulle få jobb. Ja, att folk skulle se på mig på ett annat sätt. Mm. Så därför dolde jag det, vilket var ju det absolut sämsta jag kunde göra. Vilken var din fasad? Ja, alltså, det är ju väldigt spännande. Vi pratar ju ofta om det här. Det har blivit så med det här projektet. Och jag hade nog ingen direkt fasad på det sättet. Utan det var nog snarare så att mitt engagemang blev som en liksom, det tog över helt. Så att jag gick ju in i väggen, som man säger, eller utbränd eller utmattningssyndrom. Mm. Och anledningen i mitt fall var ju att jag pumpade ut energi till alla andra. Sådana som ni, och, ja, skådespelare, artister och allt vad det var. Mm. Och det privatlivet och yrket gick ihop. Liksom. Så till slut så blev det ju en 95% ut och 5%. Procent in. Hur många varningssignaler fick du som nonchalerade? Ganska många tror jag faktiskt. Det luriga är ju att det ser man att många kan ju få väldigt fysiska signaler, ni vet magsår eller liknande. Och det på ett sätt kan ju vara bra för folk att få någonting tydligt som gör, eller migrän, så att man inte kan mata på. Men mina signaler var ju mer i form av trötthet. Alltså så enormt trötthet om jag har gjort en stor. Jag har ju producerat en del så tv-galor och sådär. Mm. Och då kunde jag bli väldigt trött under långa perioder. Och det är ju egentligen en väldigt tydlig så här utmattningssignal. Men den hindrar ju inte mig från att fortsätta. Men vad tänkte du då? Tog du bara slut den då? Mm. Vad tänkte du då? Nej, då tänkte jag, nu är det kört. Tänkte jag. Jag förstod direkt att det här är inte. Jag förstod direkt vad det handlar om. Så att jag hade ju. Men kunde du prata med din omgivning om det här? Ja, vi har ju lite omvänd situation där, absolut. Ja, jag pratar med ganska många om det. Men man ska göra en skillnad tycker jag på att prata med folk om saker. Vi vill ju nu att alla ska börja prata med den här hashtaggen otillräcklig och så. Men det är en stor skillnad att prata om hur man mår. Mm. Så här, att berätta för någon om man mår. För då berättar man utifrån det perspektivet som man själv har. Skillnaden är ju att låta någon annan ställa en klok fråga och tänka efter och reflektera hur man egentligen mår. Mm. Pratar vi bara om professionell hjälp då, eller? Jag tror att det är något som alla absolut borde köra på. Du vet, folk kör såna yogapass, de är ute och tränar och tänker så mycket på sin utsida. Vi lägger ner timmar varje dag på hur vi ska uppfattas, vad vi ska göra och liksom, hur ska jag nu svara när jag får ställa den här frågan? Tänkte jag ju nu, för hur ska folk uppfatta mig? Men så lite tid på vår insida. Det är ju det som är problemet tycker jag. Precis, du tvekade nästan även efter att du hade gjort den här filmen om du skulle berätta just om din egen situation. Mm. Alltså jag har gluttat lite. Ja. Eller jag har släppt ut lite grann sådär. Och verkligen, jag har ju fått hjälp och är nu liksom tillbaka där jag var från början. Och kunna prata med mina vänner. Men för en månad sedan när vi bestämde oss för att göra den här kampanjen så kändes det 100% rätt. Men två dagar innan börjar jag vackla och ringer Palle för att börja vackla? Ja, vadå? Det var en akut vackla. Ja, det var en akut vackla. Ja, jag blev otroligt rädd och kände att ska jag som offentlig person, skådespelare, gå ut med det här, då kom den här skammen tillbaka.
Och då, men Palle fick mig på rätt köl och jag är jätteglad att jag har gjort det här. Samtidigt så kan man ju bli lite matt då, när 2014, jag tycker ändå vi har kommit och varit, att du talar om en skam så sent som för några dagar sedan. Ja. Och att man måste ha en sån här kampanj. Varför då? Nej, men jag tror att det är ett jätteviktigt syfte, för att så lite som jag var inne på innan, att det här med att prata om saker. Alltså, jag tror att många av oss, vi tror att vi är bra på att prata om hur vi känner på vår insida. Men vi tenderar till att berätta istället. Alltså att jag berättar för er så här, ja, nej, men så här mår jag. Mm. Men det är ju inte riktigt hur jag mår. Och jag tror att den här kampanjen behövs för att vi lever i en samtid idag där får vi 3 minuter över, så bara, zapp, upp med telefonen, kolla lite Instagramflöden. Samtiden som jag tycker och som vi vill med filmen, den har liksom, det är inte så att det är något fel på den, men vi själva får mycket mer undan, alltså tillfällen för flykt, att undvika, att känna efter. Och därför tycker jag att den här kampanjen behövs, för att det finns för mycket tillfällen att undvika och känna efter. Den behövs för, det är väl just personer som ni, alltså lyckade personer som behövs i en sån här kampanj. Så du tänkte ju helt fel där i ditt vingel, antagligen. Ja, absolut. Nej, men jag tycker man har en uppgift som offentlig person, att om man kan göra skillnad, då ska man använda sin situation till det. Så att, hade du inte hjälpt själv, tror du, när du kände att panikångestattackerna började komma, om det hade funnits förebilder? Absolut. Det var ju det som var problemet. Jag visste ju inte vad det var som hade försatt sig i min kropp. Jag kände ingen som hade de här problemen. Jag hade inte läst om det. Alltså ingen i min situation riktigt. Så jag kunde inte identifiera mig med det här beteendet. Måste ha blivit skraj. Ja, livrädd. Men det är också, det är ju en sak att man tänker efter, reflekterar och berättar. Men det ska ju också finnas en mottagare som förmår att ta hand om det här som man berättar. Och där undrar man, men gud, ska jag, för Kalle på jobbet, ska jag verkligen säga det här till honom? Eller ja, hur vet man det? Ja, men det är nog viktigt att göra en distinktion där kring, vi pratar lite grann om att vi tycker att man ska prata om det här som man har brutit benet. Och det kanske man säger till Kalle på jobbet. Men exakt så menar vi väl inte riktigt. Men egentligen så tänker vi de i närstående. I långa loppet så menar vi det. Ja, men i långa loppet kanske, ja. Men jag tänker ändå att när du ska öppna upp och prata om hur du verkligen känner dig, så tänker jag att dina närstående är de viktigaste. Mm. De som du litar på och som du känner dig trygg med. Mm. Och det kan ju räcka till er 1, 2 eller 3 personer. Mm. Men jag tror den stora gruppen som jag verkligen vill rikta mig till med Indigo och som vi vill med Otillräcklig, det är de som ännu inte har hamnat djupt ner. Mm. Och kanske inte har fått sin första panikångestattack. Mm. Alla de där ute, säkert miljoner, som ibland känner av det här lite grann och som känner, nej, det här ska jag trycka bort bara. De är så himla viktiga att de börjar prata. Har vi orimliga krav på hur vi ska vara som människor idag? Har du det? Ja, det har jag nog, med tanke på att jag hamnade där jag hamnade. Vi matas ju hela tiden av perfekta liv genom sociala medier. Och som Palle sa, att vi tar upp vår mobil istället för att sitta och titta och tänka och känna och reflektera, så tar vi in alla andras lyckade liv som vi då försöker leva upp till. Så det kan nog vara en sån stor nutidsproblem. Mm. Inte orimliga utan onödiga, tycker jag. Ja. Alltså vi själva sätter ju kraven på oss, sitter i vårt eget huvud. Mm. Så alla skyller på sina chefer och alla runt omkring. Jag tänker man måste gå till sig själv först. En sak som jag tycker jag har märkt på mina kompisar eller mina nära, när de har gått in i väggen, det är att de inte riktigt tar det på allvar ens då. Mm. Utan måste gå in i väggen 2 gånger för att förstå att det är riktigt på allvar. Är inte det märkligt? Jo. Och där tror jag också att det är viktigt som, alltså som du sa, att man kan prata med Kalle, att man har brutit benet. Mm. När man har gått igenom en depression eller panikångest eller någonting, att man har kommit ut på andra sidan, att man då också, att man ska kunna prata om det med vem som helst. Och det kanske också gör att när man känner symptomen igen, att man också kan säga det, oj, nu känner jag igen det här. Mm. Just det. Ja. Har ni hunnit möta några reaktioner? Ja, men vi har ju jättemycket superhärliga reaktioner överallt. Men den härligaste grejen var ju ändå häromdagen. Då hade vi chattat med läsarna
Aftonbladsläsare. Mm. Och ganska direkt efter det, när vi kom ut på gatan, så kom en kille, en ung kille, vad kan han ha varit, 20 kanske, fram till oss. Mm. Riktigt nervös och så. Mm. Och bara så här, alltså jag måste bara säga, det här har betytt jättemycket för er, att, för mig. Mm. Jag känner att jag själv mår rätt dåligt, och nu ska jag bara ta tag i det här och göra någonting åt det. Mm. Och det var, vi började nästan gråta båda två. Det är klart. Istället för att han säger att vilken grym film jag gjort, eller vad bra du är i den här filmen, så berättar han att han själv vill förändra sitt beteende. Ja. Hur mår du idag då? Hur lever du för att bemästra den här väggen? Jag kan nog känna och få ha symptom fortfarande. Mm. Liksom. Jag måste hela tiden ha ett öga riktat inåt och känna efter. Så att det är ju, jag tror att man får nog räkna med att har man kört på så hårt, som du refererar till många du känner också, måste man alltid vara väldigt vaksam. Mm. Så att jag mår helt okej, men det känns ju superkul med det här projektet. Mm. Mm. Lycka till! Ja, och det ska bli en långfilm också eventuellt, om det är någon som betalar för det. Eller? Exakt, det är det vi hoppas på. Ja, ja, inre kulor till projektet. Vi kanske kan... Nej. Där kanske jag är sponsor. Tack så hemskt mycket för att ni kom. Lycka till.